Hur jag märkte att saker började förändras med Daniel var väl dels att du var väldigt trött. Du har själv beskrivit det som att känna sig lite hjärntrött. Jag tyckte att jag hade lite problem med, som du hör nu kanske, att jag hackade mig lite grann sådär. Och det där blev värre och värre. Vi hade besök av en god vän till dig från Danmark. Då pratade vi engelska och då hade du svårt att hitta de engelska orden. Han reagerade och sa faktiskt rakt ut och sa att jag tycker du ska kolla det där. När man gör det här så får man ju svart på vitt första gången då, att man förstår att det kanske inte är så bra. Alzheimer's disease is the most common form of dementia and it's unfortunately an incurable degenerative disease. At the moment it is estimated that over 50 million people are suffering from a dementia disease. By 2050 it is estimated that this number will increase to over 152 million worldwide. It is very important to test for Alzheimer's disease early as there are other diseases that can give similar cognitive symptoms and these diseases may be curable. Patients can benefit from early lifestyle changes which decrease the risk for stroke and may help prevent cognitive decline. We recommend lumbar puncture most of our patients at the memory clinic. During a lumbar puncture, we collect 10 milliliters of cerebrospinal fluid and examine it for other diseases that can be related. And we examine them as well for Alzheimer's disease biomarkers. There are four biomarkers for Alzheimer's disease pathology in cerebrospinal fluid. Two of them are linked to amyloid plaques. And then there are two different forms of a protein called tau. Lumbar puncture is a safe, fast and easy procedure, but every now and then a patient might hesitate. So as Alzheimer testing becomes more routine, then tests using blood samples will become very helpful. När vi skulle berätta det här för barnen och så det började med att vi kom hem från sjukhuset du och jag och satt oss i soffan och stirrade i tomma intet tror jag och grät om vartannat och försökte bara förstå. När man hamnar i chocktillstånd, det kan man ju lugnt säga. Alltså min äldsta har ju jobbat på demens... boende. Ja, boende. Ja. Mm. Så att hon fattade ju direkt. Så hon grät ju. Pappa har alltid varit ankare i livet för henne så att hon blev mer eller mindre förtvivlad skulle jag säga. Men nej, det är tufft. Det var jättetufft. Ja. Mm. Fujirebio is a healthcare company and is active in the field of in vitro diagnostics. So we are developing and manufacturing laboratory tests that are used to measure biological indicators, so-called biomarkers, in many different body fluids, like blood or urine or cerebrospinal fluid. As a pioneer in Alzheimer's diagnostics, we were able actually to develop and launch the first manual assays for CSF biomarker tests more than 25 years ago. And since then, we were able to transfer them to a fully automated system. By doing this, we made them actually available to all clinicians worldwide who are using them today to help and to aid them in the diagnosis of Alzheimer's patients. Today's tests are mainly done on CSF, or by brain imaging. The dream, I think, would be that we would have a test that is able to detect very early these early symptoms actually in the patient. And you can envision that you will go to your doctor and you would just like a cholesterol test. You can have a yearly checkup and we would monitor for any signs that you would have development towards an Alzheimer's disease. Regarding blood biomarkers, I hope that they will be used in general practice. So my vision for this field is that we will start to look at Alzheimer's disease and other neurodegenerative dementias much more like we look at other types of diseases that we work with in everyday medical practice.
Yeah, it's actually an exciting time for Alzheimer's research. If you look what's happening today, so we got these breakthroughs in the blood biomarker tests that are happening. But we're also looking at several new drugs that are approaching actually phase three and even maybe within a short time, the first disease modifying drug might be approved. Alltså den tidiga testningen och diagnosen påverkade ju då vår livsstil kan man säga. Vad vi gjorde var väl egentligen att vi blev otroligt lösningsorienterade. Och då gjorde vi ju faktiskt en kostomläggning. Förlängare, om man säger. Ja, förlänga den friska perioden. Du har ju också hållit det här med rutiner, med träningen. Det också har varit en viktig del för dig. Jag kan ju göra det mesta egentligen, som jag vill. Golf kan man göra. Man umgås med folk. Jag är ju ganska positiv. Det har jag alltid varit. Vi är hoppfulla. Vi måste vara hoppfulla. Vi lever i nuet. Vi tar varje dag som den kommer och vi känner oss hoppfulla. Absolut. Så att jag hoppas på det bästa. Jag tror att de löser det här innan jag försvinner. Så jag tror att det kommer lösa det. Faktiskt.